tisdag och vi ska ta reda på vad räntemarknaden kan lära oss om var vi är idag och var vi ska i framtiden. Varmt välkommen till Börslunch. Så är det. Vi har med oss Roger Josefsson som är makrostrateg på Brummer och så har vi Therese Persson som är ränteförvaltare på Lannebo. Välkomna båda två. Ni har varit här förut. Extra kul att ha er här. Vi tänkte att vi har jättemycket att prata om och ni ska berätta exakt hur det här kommer sluta, det här börshåsen vi är inne i. Men vi börjar med Verisure. Det är ju ert expertisområde. Men vi måste ändå prata om, för det är liksom imorgon noteras Verisure, det är en av de största noteringarna sen Dackefejden. Från ert perspektiv, vad säger det om klimatet vi är inne i? Dessutom har det varit diskussion om att det noteras euro, vi har sett lite kronpåverkan och så vidare. Någon kort reflektion? Jag har inte någon jättestor kommentar på det, men det visar väl också risksentimentet, att det är fortsatt ett gott risksentiment. Man kan liksom komma ut, och det fanns nog en förhoppning att det skulle vara i SEK, sen blev det inte så, blev väl lite besvikelse. Men sen ser vi ju faktiskt lite kronstyrka idag ändå, så att någon jättepåverkan känns det inte som den har blivit. Kort oro, som vanligt Roger, eller? Ja, absolut, men den kan komma tillbaka i ett annat format. Ja. Ska vi väl prata om. Och det är det vi ska prata om. Kul att ha med dig att det blir så positiv stämning direkt. Vilken cliffhanger. Ja, vi får prata mer om Verisure imorgon då när de har sin första handelsdag. Men jag kan nämna att Clas Ohlson ökar försäljningen med 10% organiskt. Gått väldigt starkt den här aktien och den fortsätter upp idag. Jag tror den var upp strax över 1% sist jag kikade. Sen så har vi då AMD som rusade efter 24% då igår på USA-börsen efter avtal med OpenAI där man då ska köpa chip där OpenAI ska köpa chip av AMD för tiotals miljarder dollar och OpenAI får också en option om att köpa in sig i AMD och att man då skulle äga upp mot 10%. Det är väldigt liksom, det är bara ett hjul som snurrar in i varandra, låter det som, pumpar pengar tillbaka till liksom samma. Jag tycker det varje dag är de här typen av flödena in i AI från olika håll. Man skulle vilja ha ett träd nästan på alla här vad det går fram och tillbaka. Ja, och vilka som äger vilka snart också. Vad är reflektion kring det? För det här är ju uppenbarligen att vi är inne i en otroligt euforisk marknad lett av AI. Har ni någon reflektion från er horisont när ni sitter och tittar på det med era makroögon? Ja, alltså man kan väl bara börja med att konstatera att AI liksom driver ju amerikansk tillväxt och det finns ju olika estimat förstås, men från hälften upp till i princip hela tillväxten under första halvåret i år ser ju ut att vara AI-driven framförallt. Så nog är det så att det finns en hög optimism kring AI. Det är som om man nu ska ta ett steg tillbaka och titta på det, så kan man väl bara konstatera att för till exempel USA så blir det väldigt enbent. Det vill säga USA drivs och amerikansk tillväxt drivs nästan enkom av AI och AI-relaterade investeringar. Och det tycker jag är ändå lite skäl för oro då. Sen på det så finns det ju aktierna som ni redan har konstaterat, det är inte mitt hemområde, men det är klart att tittar man på sådana här fundamentala indikatorer så ser ju börsen ut att vara väldigt högt värderat och sist det begav sig på de här nivåerna då var det ju IT-bubblan. Så det är klart att exemplet förskräcker lite grann. Vad säger du, Therese? Nej, men jag håller med att jag tror att det liksom finns skäl att vara optimistisk. Men som liksom du pratade lite om tidigare, att nu skjuter man lite här och var. Alla kommer inte vara vinnare, och liksom, men någon kommer ju vara det. Och jag tror att vi kommer ju implementera det här mer och mer. Men frågan är liksom i vilken utsträckning. Sen har det ju gått väldigt snabbt liksom, på kort tid. Så att man får ju ändå ge att det händer ju mycket. Liksom. Så att. Jag tycker det vittnar också om att det finns otroligt mycket pengar där ute. Eftersom det skjuts till så mycket pengar från alla håll och kanter. Och det är ju kanske det som är lite grann förvånande ändå, kan man tycka den här gången. För man får komma ihåg att när vi hade IT-bubblan då fanns det ju liksom också en makroeufori. Vi hade hög produktivitetstillväxt och alla förväntade sig att den bara skulle fortsätta in i evigheten. Nu när man tittar på estimat vad man tänker sig att AI ska ge så är det ju i alla fall från makrohåll ganska timida estimat. Man pratar om ett par, 3 tiondelar på tillväxten liksom de närmaste 10, 15, 20 åren. Liksom. Och det är ju inte jättemycket. Så just det här, var kommer alla pengar ifrån? Det tycker jag fortfarande är en fråga. Det här är ju en miljö där man ändå har stramat åt räntor och man har kört QT i stora delar av den utvecklade världen. Så lite märkligt är det. Så vi får väl se hur det slutar. Men en följdfråga på det. Jag menar, när vi pratar med aktieanalytiker och aktieförvaltare, det finns ju en enorm förhoppning på
vinsttillväxterna 2026 och även 2027. Att det kommer liksom explodera. Allt är så bra, konsumenten tar fart och räntorna går ner och vi har finanspolitik. Finns det stöd i det ur ett makroperspektiv att det ska bli sådana kraftiga vinsttillväxter 26-27 till exempel? Ja, men jag är i alla fall väldigt positiv på nästa år. Sen såklart, nu har det känts som vi har kommit från en tid man hela tiden väntar sig den här återhämtningen och man skjuter ju på den hela tiden. Att men nu ska man börja konsumera. Men nu finns det, jag känner lite, börjar det inte nu, vad ska liksom hjälpa? Vi har ändå fått ganska mycket riksbankssänkningar. Det tar ett tag innan de här fidar igenom i ekonomin, men nästa år så borde det mesta ändå ha kommit in. Vi har inflationsprognoser runt 1%, så att en bra bit under målet. Och sen så har vi liksom ändå en finanspolitik som stöttar upp och hjälper just hushåll. Mycket fokus där. Så att någonstans så känns det som att men konsumenten kommer ju få det mycket bättre nästa år. Och man har ju... Nu eller aldrig? Ja, men lite så. Man har sparat mycket. Ska man verkligen fortsätta eller kommer man verkligen fortsätta spara än mer? Sen såklart, det handlar mycket om att känna sig trygg. Kanske att man inte är rädd för sitt jobb och så vidare också. För att våga konsumera. Och det har ju varit mycket oro liksom, i omvärlden. Det har varit mycket tullar. Mycket liksom stök. Så det är klart att sånt kan ju också få en kanske att hålla lite mer i pengarna. Men det känns som att det går ju ändå mot en tid när sånt lägger sig. Det är skönt att ha en optimism med, för då känner jag att jag har en naturlig position som pessimist. Och det är klart att i Sverige håller jag helt med om att det ser ganska ljust ut. Men det är klart att i USA, om man tittar på drivkrafter, och det är just därför den här enbenta liksom, tillväxten är ganska oroande också. Man jämför med hur det såg ut på slutet av 90-talet, då växte ju ändå hela amerikansk ekonomi också. Nu finns det egentligen bara en enda drivkraft och det är just AI-investeringar. Tittar man på andra delar, konsumtionen, sparkvoten i USA låg. Så det finns ganska få drivkrafter för tillväxt i USA nästa år. Och tittar vi in i 2027 så ser det väl om någonting ännu värre ut, skulle jag vilja säga. Så det är klart att jag har lite svårt att identifiera de här makrodrivkrafterna när man tittar på ett land som USA. I Europa ser det marginellt bättre ut och i Sverige ser det som du är inne på, Therese, tycker jag också, jättebra ut. Kan mycket vara flödesdrivet då? Att vi har en pott med pengar och väldigt mycket av de pengarna helt enkelt går in i USAs marknader på grund av att den är så pass stor, så pass likvid att det är helt enkelt mandatet för de här då förvaltarna är att de ska vara fullallokerade, så därför måste pengarna någonstans och det finns bara en marknad som kan ta de pengarna. Ja, så är det absolut, och det är ju någonting vi har sett inte bara i år eller nu, utan det har vi ju sett under väldigt lång tid. Det är ju trots allt så att allokeringen i amerikanska börsen och i de här 7 Mag 7-bolagen är ju enormt hög redan, och det vi ser nu och har sett det senaste halvåret är väl snarast någon form av, liksom, inte skepsis kring de här bolagen kanske, men kring den miljön de verkar i, det vill säga USA. Och därför börjar det också bli en diskussion om till exempel att man då hedgar de här innehaven i USA till exempel, eller hedgar sitt dollarinnehav helt enkelt. Men en annan aspekt är ju, som vi har hört här flera gånger, att kreditmarknaden verkar ju funka väldigt, väldigt bra. Och jag tror en förklaring är, som du var inne på, att det finns för mycket pengar någonstans. Det har ju varit stora inflöden i räntefonder under året. Och man kan inte sitta med allt för stor kassa, så folk liksom fortsätter köpa och då tajtar det helt enkelt. Om konsumtionen kommer igång då? Jag tänker också om företagen kanske börjar investera mer i annat än bara AI. Kan liksom det sipprar ut pengar från marknaderna, alltså finansiella marknaderna, och istället börja sätta sig i användning, och hur väger man det, om det är positivt egentligen eller negativt? Liksom? Ja, men det är ju det här som är så spännande med Europa. Om man nu ska liksom ändå göra någon form av, inte bull case, men liksom ha någon positiv vinkel på Europa, så är det att nu försöker man inte bara strama åt hela tiden, utan nu gör man ju faktiskt någon form av satsning, framförallt i Tyskland, kanske nästan enbart i Tyskland ändå. Men det innebär ju då att en del av det sparandet som då skulle ha flödat ut från Tyskland ut i till exempel USA kommer nu att användas inhemskt istället för att investera i infrastruktur och försvar och vad det nu är för någonting. Så det finns ju en sån vinkel på det också, absolut. Spännande. Jag tänkte att vi ska göra en liten utblick över världen, för det händer mycket saker hela tiden, och vi tänkte framförallt fokusera på USA, Japan och Frankrike. Det här är rubriker vi haft på EFN.se. Tokyobörsen rusar efter partiledarval. Det var Takaishi som blir ny partiledare för, vad heter de, LDP eller LPD? LDP. Och så har vi då USAs nedstängning igen, först om 7 år, men det känns som det händer nästan hela tiden. Och så storbanker rasar på fransk oro. Det är mycket att ta till sig. Marknaden har varit ganska schysst generellt, men i Japan glädjerus, i Frankrike oro. Men vi ska ju börja med USA. Den här nedstängningen har ju inte påverkat börserna, i varje fall. Nej. Eller hur?
Jag tänkte vi ska titta på ett citat från en av mina idoler, Torsten Slok, på Apollo. Det är extremt ovanlig tid, arbetsmarknaden försvagas men alla andra indikatorer förblir starka och nu flyger vi i blindo. Det är en ganska bra sammanfattning. Ja. För det är väl arbetsmarknaden som har varit den riktigt svaga punkten. Det är ju så Fed ändå har motiverat sin sänkning, sin sänkningscykel och inte ur inflationen. Men så länge det är nedstängt så får vi ju ingen ny information vare sig på inflation eller arbetsmarknaden, även om vi får liksom, kanske andra indikatorer från privata aktörer. Men... Det kanske är skönt för att det inte kommer några arbetsmarknadssiffror, för indikationen har varit att det varit svagt. Eller? Ja, man får nog sätta det i perspektiv samtidigt. För USA har ju genomgått en enorm strukturell förändring det senaste året också. Och man har gått från att ha haft rekordinflöde av arbetskraft från Mexiko och andra länder till att inte ha någonting och till och med deportera folk. Så det är klart att det här som man brukar prata om break-even liksom employment, det vill säga hur någon från payroll ska växa utan att leda till högre eller lägre arbetslöshet, den brukar man säga är någonstans runt 50 000 någonstans. Kanske till och med ner mot 0 just nu. Så det är klart att det behövs ju inte så där jättemycket för att ändå man ska beteckna det som en arbetsmarknad i balans eller till och med stark. Jag tror också det var det Torsten Slok varit inne på, att han liksom, anledningen till att arbetsmarknaden avviker från mycket annan, det är just att det varit deportationer, att det är så mycket människor som har försvunnit från arbetsmarknaden. Men att i övrigt, gränsat för det, så de som är kvar... Så kommer vi också från en ganska het liksom, arbetsmarknad kan man ju säga. Så att det är ju mer kanske en... Ja, jag håller med. Men han tycker till exempel att centralbankerna gör fel som räntan. Men egentligen kan man ju fråga sig om man inte... Han är orolig för inflation. Ja, han är orolig. Ja. Det är klart att den pucken är ju inte över och det återstår ju liksom att se. Men man kan ju någonstans ändå, om Fed ändå känner sig ganska bekväma med inflationen här och nu på sin ändå långsiktiga vy och kanske ändå se lite mer försämring på arbetsmarknaden. Varför ska man ligga så pass mycket högre än en neutral styrränta? Så kanske liksom som Powell själv uttryckte det, mer än liksom risk management. Alltså, och det tycker jag är ganska rimligt. På tal om inflationen. Och vi får upp det. Det är från Torsten Slok. Det är från Torsten Slok. Det var väl från hans brev i morse eller igår som handlar om att det är 60% utav då inflationskorgen som ändå ligger över prisökningar på 3%. Hur rädda blir ni när ni ser den här bilden? Roger blir rädd. Precis, det är inte så farligt. Men alltså, anledningen till att jag kanske tycker att men det här var väl kanske rätt förväntat ändå. USA sticker ut så tillvida att man också har de här tarifferna på stor del av sin konsumtionskorg. Så det är klart att då sticker många av de här priserna upp. Det ser vi ju redan. Så det kan jag tycka liksom, det känns ganska naturligt. Men för att knyta an till det här med liksom, Fed gör rätt. Det är klart att jag tycker väl också någonstans att de kanske kan sänka lite grann. Men det är klart att det finns ju ett antal orosmoln i det här. Och det är ju faktiskt sånt som vi får data på. Jag tror bara ikväll får vi väl in till exempel inflationsförväntningar. Och det är ju en av de här komponenterna som man kan tänka sig att Fed borde reagera på när den kommer in högt. För det som tarifferna man har varit rädd för är att de ska leda till inte bara högre inflation utan att inflationsförväntningarna stiger. Och stiger inflationsförväntningarna då hamnar vi i ett väldigt, väldigt prekärt läge för Fed. Då går det inte att höja mer helt enkelt. Och så det är ett par komponenter som jag tänker att man kanske ska hålla lite koll på någon form av närtid. Det är just inflationsförväntningar då, och framförallt Feds egna inflationsförväntningar. Och sen har man också då arbetsmarknaden men framförallt då lönetillväxt. Och där finns det också andra mått än det som kommer med från BLS då, som är i chatten. Och där tänker jag också att sticker lönerna iväg lite grann, då är det också en signal om att det börjar sätta sig i inflationsförväntningarna. Och då blir det extremt svårt för Fed att sänka. Jag tror faktiskt att du har ett par bilder. Du kan väl ägna oss igenom dem lite snabbt. Den första är vart inflationen på väg. Vad är det vi ska det är många grejer här. Vad är det vi ska fokusera på? Vilken linje här? Jag är ju inte riktigt lika begåvad som Torsten Slok på att producera grafer som ni gör. Men den övre grafen, den är helt enkelt på hur inflationen har utvecklats den senaste tiden. Och sen så är det då med olika månadstillväxttakter i inflationen framskrivningar. Och den här gröna linjen som fortsätter, det är om inflationen utvecklas i linje med inflationsmålet då. Och sen har man då i den undre grafen har man också Feds egna prognoser för inflationen. Och det jag tycker är lite intressant med det här är att man förväntar sig trots allt en ganska snabb inflationsnedgång. Fed har ju tagit till sig det faktum att tarifferna driver upp inflationen och kommer göra under några månaders tid. Men sen väntar de sig en väldigt snabb och kraftig nedgång i inflationen så att den går ner en bit under 2%-målet i nästa sommar ungefär. Och där börjar jag få liksom lite, jag är inte så säker helt enkelt. För jag tror att folk gärna vill kompensera sig just för att de här inflationen har blivit hög igen.
Och då är frågan, när man säger det igen, är det så också att folk börjar fundera på, jag skulle nog också vilja ha lite högre lön. Jag skulle nog anta att inflationen kommer ligga lite högre under några års tid. Och då är vi in i den här spiralen igen med stigande inflationsökningar och en Fed som inte kan reagera, det vill säga sänka. Ska vi ta och titta lite grann på Frankrike och Japan då? Vi kan väl börja med en kursgraf som visar den röda är Nikkei och den blåa är Frankrike. Och den här tog vi med mest för att visa vilken otroligt olika reaktioner det blev på partiledare. Precis, den här sista lilla... I Japan blev det eufori efter att hon kommer in och förmodas bli premiärminister. Det är väl inte 100% klart, men förmodligen blir det så. Och att premiärministern i Frankrike avgick efter en kvart. Eller då. Är det väl motiverat tycker jag att det blev såna här reaktioner? Det är väl därför vi gillar räntemarknaden också. Där gick det lite mer åt samma håll faktiskt. Där gick räntorna upp. Men om jag förstod rätt så reaktionen i Japan var liksom att nu borgar det för liksom finanspolitiska stimulanser. Hon är väldigt tydlig med att det liksom var lite expansiv. Och i Frankrike är väl... Där försöker man ju strama ner på det. Ja. Vilket är svårt att göra i Frankrike uppenbarligen. Så är det motiverat att börserna reagerar så här i alla fall, utifrån det? Det är det säkerligen. Men sen så om man kollar idag så ser det väl inte riktigt lika positivt, tror jag väl, i Japan. Nej, jag tror inte det i alla fall. Enorm. Jag tror 4-5%. Ja, igår ja. Men tittar man liksom på långräntor så liksom märks det ju ändå tydligt på räntemarknaden att det ändå finns någon form av liksom oro för det här. Så att ja. Och kanske framförallt i Frankrike, för jag vet att du har en kursgraf på stigande räntekurvor tror jag. Om vi kan få se. Och jag tror även att en japansk 30-åring, det är liksom ändå väldigt mycket ränterisk, har gått upp 15 punkter på bara några dagar. Så att det är ju mycket i räntemarknaden. Och vad säger den här? Alltså vi då som är kanske mer fokuserade på börserna, när man ser den här franska grafen. Jag frågade lite grann, när blir det här ett problem? Det är ju frågan och det där kommer ju hela tiden. Det är ju ofta som så att marknaden fokuserar på en sak i taget. Så att det här är ju ett liksom tema som kommer och går. Men jag tycker att någonstans känns det ändå som att det har fått liksom globalt fäste nu med liksom ändå oro för statsfinanser eller kanske lite mer att man vet att vi ska liksom rusta upp försvar. Det kommer komma mycket obligationsutbud. Så att vi ser ju ändå att långräntor stiger på de flesta håll och har sett. Och för svensk del har det också stigit ganska mycket här nu sista tiden. Inte minst här efter att regeringen presenterade sin budget. Jag skulle kanske till och med vilja säga att det redan är ett problem. Ja. Men apropå det vi diskuterade om förut med liksom hur börsen ser ut, den här tudelade liksom börsutvecklingen där det var ett fåtal bolag som går väldigt bra, så kan man konstatera att för de bolag som där ränta faktiskt spelar en roll när de ska finansiera investeringar och vad det är för någonting, det vill säga mer normala bolag, så är det klart att den här 10-årsränta på de här nivåerna är, tror jag, redan problematisk i till exempel USA. Och blir den ännu mycket högre så vid något tillfälle så är det klart att då knäcks ju kamelens rygg. Sen exakt vad den är, det får man väl återkomma till, men vi kommer väl garanterat se det igen. Vi har ju sett några sådana episoder förut. I våras hade vi en, förra hösten hade vi en när man började närma sig 5% på USA. På USA. Precis. Och det är klart att i ett sånt läge så är det klart att då börjar också börsen reagera och då får vi väl också se liksom att det spiller över även på aktiemarknaden helt enkelt. Jag tänkte säga stablecoins-räddningen på allt. När det kommer till det här. Ja, men det är faktiskt ganska intressant att liksom risksentiment går bra. Guld går liksom rekordstarkt. Som egentligen är liksom motstridiga indikatorer kan man ju tycka. Sen finns det väl många spekulationer varför guldpriset går så bra. Men jag tänker på Frankrike då. Hur oroliga ska vi vara i övriga EU? För, jag menar, förra gången vi hade Greklandskrisen, jobbigt men inte lika stora ekonomier. Frankrike är ju på något sätt, det måste ju gå bra för att kugghjulen i EU ska gå bra, eller? Ja, absolut. Alltså jag tror att vad ska man kalla det, working assumption hos de flesta och även hos mig måste jag säga, det är ju att, precis som du är inne på, att Frankrike kan ju liksom inte kasta ut. Nej. Och de kan inte liksom gå ut ur EU i princip. Och därför gör de inte det. Och på det så kommer väl också att vi faktiskt har blivit räddade ett antal gånger av ECB. Ja. Och det finns väl också en tro om att om det nu blir verkligen jobbigt så kommer ECB igen att kunna liksom rycka ut i alla fall tillfälligt då, tills dess att Frankrike då skärper till sig då statsfinansiellt. Man får komma ihåg, och för att knyta an till det ni pratade om förut, att det är ett land som inte haft ett budgetöverskott sedan 76 eller någonting där. Och det har ändå haft någon högkonjunktur sedan dess. Det säger någonting om hur svårt det där kommer bli. Men det där är en resa som vi har framför oss. Och jag tror att när vi väl får
ett nytt val. Om det nu blir snart eller om det blir om något år, det får vi se då. Men när vi får ett nytt val, en ny regering och vi liksom får se vilken politik som det kommer innebära, då tror jag att vi kommer också kunna fokusera mer tydligt på Frankrike igen och problemen för EU och euroområdet. Tiden rinner ifrån oss. Jag vet att du ville avsluta med att prata lite om fina landet vi befinner oss i. Hela Fina Sverige. Statsskulden har inte varit något jätteproblem senaste tiden. Nu och jag vill hylla Sverige, men sen du var lite skeptisk. Jag menar, vi såg ju de här fantastiska remisssiffrorna som visar att tjänstesektorn tar fart. Och samtidigt som vi har haft de här finanspolitiska åtgärderna. Vilket det känns som att vi har utrymme för. Kanske skulle ha gjorts ännu tidigare, vad vet jag. Vi har ju utrymme, men det känns som att investerare ändå någonstans här nu kräver en hög yield i så fall. För att alla de här obligationerna ska kunna lånas upp. Och här har man också sett räntakurvan uppåt. Ja, det har vi ju egentligen. Sverige tycker jag nästan har stuckit ut här i sista tiden. Ja, alltså det var väl egentligen redan innan budgeten kom så väntades ju ett stort utbud liksom under hösten. Riksgälden har varit tydlig med att det är liksom fokus på 10-årspunkten. Det kommer en ny 10-åring i Q1 nästa år, så det kommer mycket där. Och sen så då på där så var budgeten kanske mer expansiv än man hade väntat. Så att, och även Ukraina-stöd och så vidare. Så det är ju liksom mycket som kommer att behöva, det är ju inga pengar som bara finns utan mycket av det här ska ju lånas till. Och då behövs det mer obligationsutbud. Och då är man lite sådär, när Riksbanken var inne och köpte mycket så var det ju många utlänningar som försvann från marknaden. Så frågan är ju vem är det som ska köpa alla de här bondsen. Räntan behövs nog komma upp om vi ska få se sådana komma in igen. Men den senaste rörelsen har väl i och för sig också varit drivet just mycket av att Sverige har laggat lite grann omvärlden så är det också. Månaderna. Så det är klart det är väl lite grann ett svar på det tror jag. Men helt klart behöver långräntorna komma upp för att det ska bli attraktivt igen. Och det pekar ytterligare på det här som du var inne på, nämligen att vi faktiskt kan se att långräntorna stiger. Så liksom, även om centralbanker sänker runt omkring oss och Riksbanken nu precis har sänkt, så är det inte så säkert att den stimulativa effekten blir så jättestor från räntepolitiken med tanke på att långräntor sticker iväg dem. Men för Sverige, jag måste säga att jag känner mig väldigt positiv till faktiskt Sverige. För att ta den vinkeln en gång också. Och det handlar ju helt enkelt om att just att vi faktiskt liksom, nu har ett ordentligt liksom, budgetstimulans. Vi har ändå haft en lång rad räntesänkningar bakom oss. Vi har ett Europa som för en gång skulle stå något sådär på egna ben, eller i alla fall Tyskland, vilket brukar vara gynnsamt för Sverige och svensk exportindustri. Och så har vi fantastiska statsfinanser, hushållen är i gott skick, så vad väntar vi på? Och kanske sänker Riksbanken ytterligare nästa år, vem vet? Vi har haft en Sverigeflagga här. Ja. Absolut. Kul ändå att vi slutar på en positiv ton. Men jag tyckte det var ganska positivt ändå. Inte jag tycker... Ni hoppades på mer negativitet kanske också. Ja, vi hade nog hoppats på att det här kommer krascha. Jag pratar mer om AI sen. Det blir nästa program. Vi är tillbaka som vanligt 11:45 i morgon och vi syns då tackar för idag.